782 av Dalle Abdelgagnan före 784 och 785 av Vasas Edvin M. A. Då är det fortfarande så att det är 785 av Samad Mohammed som är djupt även som serien på 800, men den kommer kanske inte att vara riktigt. De får 1,50, 1,49,8. Round 150 är 800. Rekordet är 2,22. Det kommer inte att överleva. Han kommer att göra en tid som är vinst dagen rekord 2,18,65 i Blåsta. 2,18,65 är en ny arena record.